Hej på er! Kallt är det. Det är ingen snö direkt att tala om, men det är kallt. Vad ska vi göra idag då? Jo, vi ska åka lastbil. Äntligen är det dags att åka lite lastbil. Lite äkta trucking här på kanalen blir det. Vi ska få haka på Robin som kör timmerbil. Så nu får vi se då vad som händer med de här stockarna som man kapar upp i skogen och lägger på någon trave. Det är det vi ska göra nu. Vi ska åka och hämta sådana helt enkelt. Eller om man hade last på nu. Kan vara så. Vi får se vad som händer med i alla fall. Och hur det är att köra lastbil. Det blir kul, jag är peppad. Även om det är kallt. Coolt! Lången här då? 100 meter eller? Hej Robin! Jag insåg ett problem nu. Vadå? Jag har tagit på mig de här eminenta doserna. De får inte plats med här nere va? Nej, jag gör inte det. Men du kan fixa det åt dig. Sätter jag foten här, då kastar du ut mig, det vet jag. Så mycket jag har lärt mig om den här branschen. Kolla vet du. Nej. Är du förberedd? Det är van. Van, de är orutinerade. Du har kranat på timmer på både bil och vagn. Yes. Vad väger vi nu då? Ungefär? Ungefär 70 ton. 70 ton? Ja. Du får plussa på 0,1 ton där också sen jag hoppar in i Ja, hytten. typ. Ja, det må vi stanna. Kasta av en stock. Men vad det vi gör nu då? Nu åker vi till en såg där vi ska av med det här. Yes. Och sen ska vi ut i skogen och göra samma sak. Vi ska krana på. Jajamän. Varför börjar man med det här då? Det är världens bästa grej. Varför? Ja. Jag vet inte. För min del var att jag åkte med. Folk som jag kände och då var innan man valde inriktning på skolan. Ja, just det. Då kände man att fan, det här vill jag göra. Ja, du fick med dig lastbilskortet från gymnasiet? Ja, just det. Jag gick transport. Mm. Eller är det lite så att men du kör timmerbil, du skulle aldrig kunna tänka dig att sätta dig och köra flis till exempel eller något sånt där? Flis, det är en biprodukt av... Ja, dåligt exempel, men okay, ja. Krokbil eller asfalt eller något sånt där? Jo, det funkar, men helst inte. Nej. Men godsbil går bort. Ja. Men ska man säga att du ser dig själv mer som en timmerbilschaufför än vad du ser det som lastbilschaufför? Ja. Ja, just det. Hur länge har du hållit på med det här då? Sitter och köra lastbil? Började direkt i transport 2008. Ja, just det. Då är du 33. Ja, just det. 4 år. Ja, vänta du. Jag är 2 år äldre. Här ser du vad du har väntat. Passa på nu. Vart skulle du säga att liksom timmerbilar då? Nu är du är inte helt opartisk eftersom du jobbar med dig själv. Men vart på ballhetsfaktorn och köra lastbil kommer timmerbil in? Skulle fan nästan säga högst. Är det så? Ja, maskintrailer då, men... Ja, just det. Det är väl... De här som kör de här 37 tons grävarna liksom. Precis. Till Aitik. Ja. De kanske väger 60-70 ton. Ja, det är så. Ja, precis. De som måste ha en blinkbil med sig. Ja. Då är man snäppet över. Men annars är det ja. helt klart. Vad är det för bil vi sitter nu? Det är en Scania och du har manuell växellåda. Ja, en av de sista. Går inte att köpa med manuell längre. Nej, de finns inte längre. Vi sitter i en enhörning alltså. Ja, det kan man säga. Ja, just det. Varför vill du åka manuell då? Jag hade en par 3 bilar med automat och varenda jävel tog och rasa och raka sig upp sig och tyckte inte att det var roligt. Och då hade jag en manuell bil och den jävlas aldrig. Då kände jag att jag orkar inte jävlas med den grejen, så då hoppade vi över det. Då köpte just det. manuell efter det. Ja, alltså vad är det som jävlas då? Dels är det lite hydraulik till kranar och... Allt. Ja. Och lite till. Och nu är det vinter, nu är det dessutom kallt Ja. och fruset när det jävlas. Ja, det var ju som stödbenet i kran som jag skulle ut i morse. Ja. Då hade det ju som jag vatten där, det var plusgrader och så stod det under helgen och nu skulle jag ut och bara köra allting. Ja, just det. Ja, det är en bökig tid det här, för det är kallt men vi har inte fått någon snö än och isen har inte lagt sig, så det är kallt och det är fuktigt. Ja. Och här uppe är vi förskonade, men vi brukar ha ganska torr luft. Även om det är kallt så upplevs det inte så kallt. Men nu blir den här liksom fukten som letar sig in överallt och så fryser det ihop. Du har aldrig funderat på att åka till Spanien eller sånt här sommar, liksom vintertid? Bara skita i allting. Jo, men jag är inte riktigt för värmen. Då är jag hellre för
jag mår gott när jag får vara där uppe. Och kanske inte jävlas med allt, men jag har lite små grejer gör. Jaha, men det ska vara lite kyla alltså. Ja, för fan, det är det bästa. Ska vara hårt. Nu kom det en DAF här, men de hejar vi inte Nej, på. nej. Inte. Annars då hejar ni på varandra? Lite som när man är ute och kör skoter eller något sånt där. Man möter någon med exakt likadan bil, då kan man göra en liten sån här. Jo, men det är ju så att de som kör Virke hejar på alla. Ja. Men du känner väl 9 av 10 som du möter? Ja, i stort sett så är det så. Ja, så är det. Men alla hejar ju. Ja. Men då är det en timmerbil man hejar på. Man hejar inte bara för att det kommer en lastbil liksom. Så. Vad gör vi nu då? Ska vi gå in i den där kuren där? Vi kliver ur? Ja. Här luktar det mat. Ja. Alltid hungrig. Det är någon som har käkat rostkyckling, men det har de inte käkat här va? Nej, tror jag inte. Men nu du registrerar din ankomst nu kan man säga. Det är lite som på hälsocentralen, man knappar in. Ja, men inte samma syfte då. Nej, precis. Jag tror jag går ut och filmar bilen istället. Det var roligare. Ja. Fränt. Det är sån där som ska lossa oss sen, tror jag. Kommer bara ta tag i allting. Jag ska få en väst och en hjälm, så får jag också gå ut. För det ska man ju ha såklart. Jag tänkte inte på att ta med någon väst. Det var dumt. Nu är typ hunnit klart när jag hinner ju lastbilen. Ja. Men är det alltid kedja man kör med när det är timmer? Så? Ja, det mesta, eller de flesta håller det. Det finns lite specialgrejer med de bandarna, men redo för lossning. Nu får vi dit ner. Där var du klar alltså. Det var inte... Det har du gjort flera gånger tror jag. Minst 5 gånger innan har du gjort det. Har du kört en sån där någon gång? Ja, jag har provat några gånger. Det är ganska speciellt att köra. Och de ser väldigt speciella ut. Det är som en kattskalle man håller bara i så här. Jaha. Kolla på höger handen där så ser man. Vart hade vi den där när vi körde? Upp på. Ja, och så lyfter du bort den nu bara så de kunde få tag. Det går väldigt fort det här. Jag är duktig på att köra den här killen. Jag tänker för dig, det är många timmar att sitta och köra för något som går så fort att få av. Ja, väldigt fort. Inte en bil som får på sig. Ja, precis. Men de här är alltså gjorda för att du ska kunna glida in med gripen där, ja. Nu hämtar vi ett nytt pass. Vart hämtar vi det då? Vi ska bort mot Revsundshållen. I skogen? I skogen. Den är mysig V8 alltså. Vad är det? Hur
mycket hästkrafter i den här? Det är 650. Och det betyder 650 häst alltså? Ja. Ja, just det. Man snittar kanske mellan 280 och uppåt 400 liter. Oj. Per skift. Men du då som har 6 bilar som rullar i ditt företag, vad ligger krediten på dina tankkort? Ja. På en månad? Ja, jag kan inte limiten, men totalen på fakturan kanske brukar ligga på mellan 700-800 000 kanske. Oj! Ja. Alltså nästan 1 miljon i månaden bara bränsle. Ja, det kan bli det ibland då. Det beror på hur mycket vi kör på. Men 600-800 i snitt. Men hur känns alltså? Det är ju, har du slutat liksom tänka pengar? Jag tänker bara den här lastbilen, vad kostar den som vi sitter i nu? Ja, cirka strax över 5 miljoner plus moms. Och det är en av dem. Ja, några är väl lite äldre vagnar och sånt. Men det ligger mellan 3 och strax över 5 miljoner. Jag menar, blir du nervös? Ligger du sömnlös över att du liksom... Det har gått över. Det är såna sjuka summor. Ja, det är helt sjukt. Med tanke på marginalerna så är det ju otroligt att man ens håller på. Men det är ju kul, det är ju roligt. Det här stället vi ska på nu då, där har du inte varit förut då, eftersom du fick en kartbild. Nej, precis. Så det här kan vara som en rullande tärning. Det här kan bli vad som helst. Hur vanligt är det att du måste lägga på kedjor då till exempel nu när det är vintertid och sånt där? Ja, det är lite olika hur det ser ut på vintrarna, men oftast ger man ju fan och far ut. Man stannar ju hemma om det blir allt för tokigt. Du Robin, det är inte E14 vi hamnar på nu eller? Nej. Vad gör vi om vi får möte här nu då? Ja, är det störst gå först? Ja, det kan man säga. Men om det hade varit en annan timmerbil här inne, hade ni surra på radion då? Att man säger att man lämnar eller? Yes, så ja, just ropa in sig liksom. Ska vi in på någon ännu mindre avstickare? Jag tror det. Ja. Ja, det finns ju flera decimeter till godo än så länge, så det är väl lugnt. Men det här är ju faktiskt det här är ju en skogsbilväg som har funnits sedan innan. Ja. Värre kanske det blir när de har liksom varit och brutit en ny väg. Gått med grävare liksom och grusat upp. Ja. Att det blir sättningar och det sjunker. Och... Det kommer den här vägen som vi ska på nu, berättar andra att det var riktigt knöligt och snögt där inne. Ja, just det. Så vi får se hur det ser ut. Jag kanske får gå ut och knuffa då. Ja, visst kvinnor. Så kassa sand kanske. Eller slänga på kedjorna. Det var bitet nu alltså, men det är fint på träden. Jag tycker bättre om sommaren, ja faktiskt. Ja. Nu är det ganska brant backe här, det syns väl antagligen inte alls på film. Men nu körde lite sandning här på hjulen, eller? Det är nog. Nej då. Det är ganska snåriga vägar ändå ni ska ut på alltså. Den här lär ju vara... Det lär ju finnas betydligt värre än den här också i sig. Ja, det kan man säga. Men han var stygg i vägen. Men nu vill ju du vända. Nu är det en uppförsbacke här också. Du vill ju antagligen vända du innan du börjar lägga på mer vikt på trailern, va? Vi ska slå av innan vi lastar. Vi ska kolla vad vi ska ha för något. Ja, just det. Lite grantämne, lite lövmassa. Det här är lite som att gå på Ica. Så nu, du måste ju plocka det som du har fått på inköpslistan. Ja, det kan man säga. Är det lite fördel till och med att det är lite vinter och fruset, även om det blir halare så? Ja, det var det blött nu när det var blivit kvar. Ja. Så det behövs nog. Det är ju så, men det mesta virket ska ju på vintern. Ja, just det. Minst skada för mark. Ja, precis. Både på bygge och efter vägar. Ja. Här har de vänt. Här är alltså vändzonen. Det här är ju... Ja, just det. Jag
tror jag hoppar ur här och kollar på hur du ska lösa det helt enkelt. För jag är väldigt nyfiken, måste jag säga. Ställ dig där någonstans då. Där uppe? Jajamän. Ta lite Pepsi du. Gå ut i kylan, ja. Det blir spännande att se hur han löser det här. Han lär väl vika ihop alltihopa, misstänker jag. Bil och vagn och allting. För det är inte plats nog att köra runt, det kan jag säga. Vi kan ihop vagnen, just det. Det var kallt, Robin. Ja, det var det. Jag var ute och filmade, jag jobbar ju lite medan jag på vände där. Jag var ju ute och filmade lite. Det där du fick ju det se ganska enkelt ut, må jag säga. Det spann till lite grann när du skulle backa, annars så var det väl inga konstigheter där, va? Nej. Men det var väldigt kuperat, får man säga, på den där vändzonen. Ja, det var lite snyggt. Men det gick ju bra. Men det smidiga är, du kan ju i princip stå jäms med vagnen. Ja, herregud. Du kan ju titta blinkers och bromsljus. Ja, precis. Vilken är det vi ska ha nu då? Har du kommit fram till? Ja, jag tror jag blir tandrumvälten här. För förra bilen lastade jag och vi ska lasta åt samma håll. Ja, just det. Här är någon kollega till dig stått och lasta. Ja. Ja, just det. Så vi tar av samma hög då. Ja. Just det. Då börjar vi med att bedöma vart det ska stå. Typ mitt på den här vältan och då brukar jag sanda. Ja, just det. Du sandar den sträckan där du ska iväg sen då. Ja. Men kommer du kunna stå här och lasta både bil och vagn eller kommer du behöva parkera om någonting? Nej, vi tar allt på samma ställe. Allt på samma? Ja. Jajamän. Så. Ut i kylan igen då. Yes, du har in i kranöppningen va? Ja, just det. Jag får ta på mig glesbygdskavajen igen, tror jag. Så. Vad gör du nu då? Kör du upp? Hällde igång kraftuttaget, sänkte den på luften och ställde på arbetsvarv. Ja, just det. Så nu är det... Men viktigast av allt, har du blinklampan igång? Inte här. Nej. Jag tror inte man kan se mig här. Nej. Det är du då. Börjar med den nya stödbenen då. Ja, just det. För det var de här som jäklades i morse, va? Ja. Där det frusar ju. Ja. Det blir fukt här inne och så fryser fast. Ja, precis. Så. Då går vi. Spännande att se alltså. Jag har lärt mig sjukt mycket. Bara sådana små grejer man inte tänkte på. Han kör ju bak. Han körde ju fram liksom delar av vagnen för att kunna komma åt och lasta där. Och sen kör han väl bak till när det är fullt. Jag förstår att man kan jobba med det här alltså. Trivsamt. Jag är röm hela näsan eller? Ja, det är jag.
två grejer som jag inte visste om innan. Dels så körde du in en del av vagnen för att komma åt och nå med kranen. Ja. Och sen när den traven var full, då liksom tryckte du tillbaka den. Ja, det är faktiskt många som inte vet om att det funkar så. Men är det så på de flesta eller? Ja, så gott som allihop. Okej. Ja. Och det är det som gör att du får 2 lass på vagnen och 1 lass på bilen då? Ja, vi kallar det travar då. Travarna och... Okej. Ja. Och sen såg jag att du tog ju en stapel och så tjongade du ner den mot högen liksom. Och det är för att få ändarna att ligga hyfsat mot varandra, eller? Ja, så den ligger innanför stolparna plus att det blir en hyfsat fin framända på. Exakt. Ja. Men lägger du dem andra mot stammen? Nej. På bilen? Ja. Ja, det gjorde jag nu, för när vi har med oss kran då måste vi skjuta fram lasset så långt vi kan så vi får rätt axeltryck. Ja, okej. Och tittar jag på den här nu då så ligger vi ganska perfekt. Så det har med vikten att göra alltså? Ja. Men det ser inte du när du sitter och kranar, utan Nej. det får du liksom göra en bedömning innan då? Ja, jag har lärt mig på ett ungefär Ja, just hur jag ska göra. Jajamän. Ibland blir det några 100 kilo över, ibland blir det för lätt. Ja. Man får ju prova att hålla sig så gott det går. Men jag förstår det du menar med friheten. Just nu, av någon anledning, vi är ju några mil mitt ute i ingenstans. Efter du hade vänt där och kört 100 meter, då kom det ju en bil som ville förbi. Så han fick ju snällt stå och vänta. Men annars hade du kunnat sitta och krana och sen känner du att nej, men jag tror jag tar lite rast nu. Jag käkar lite lunch eller tar lite matlåda. Jajamän. Ja, jag förstår tjusningen, måste jag säga. Det är det bästa. Det har ju inte varit med att jäklas någonting heller. Du tog ju den i morse när du höll på att jävlas med stödbenen där. Ja, och sen då. hade det väl lika gärna kunnat gått en hydraulslang här på kranen nu. Då hade det varit någon timma till då, eller? Jo, det kan man säga. Sen vi pratade om det med några andra kollegor där, då sa vi det att det är idag det händer allt jävelskap. Det blir tappade stockar och det går sönder grejer och det går en hydraulslang och kör ner i diket och kör fast då. Men det gick bra, än så länge. Nu jinxa ingenting här nu, vi ska ta oss hem också. Ja. Man brukar ju säga så här, man börjar när det behövs och man slutar när man är klar. Ja. Och när är det? Det vill säga att det var svårt att göra planer med någon polare att ni ska ses och käka en middag vid 7 liksom. Ja. För då kan du lika gärna vara 3 minuter i skogen. Precis. Jag hade ju en sån i förra veckan. Då skulle vi vara på julbord klockan 5. Och jag såg att jag hade god tid på mig, men det slutade med att jag var ju 2 timmar senare. Så det var ingenting för mig. Ja, just det. Så jag var där hemma då. Så det var ju oplanerat att det skulle bli så då. Men det var ju saker som hände på vägen. Som vart så. Ja, precis. Och det är ingenting man vill. Även om dagen ser ut att vara en ganska lugn och skön dag från morgon, så är det sånt som det dyker upp. Och då fördelen med att vara självgående, det blir också en nackdel då. För då är det du själv som ska lösa de problem som uppstår då. Det ska vara som en MacGyver. Men det här med att köra lastbil då, alltså lastbil som lastbil. Om vi säger att om du ska åka till Stockholm imorgon, sätter du hellre, tänk inte på soppakostnader nu, men bara liksom hur det är att köra. Skulle du hellre köra lastbil eller personbil? Jag sitter och hellre lastbil. Det är så alltså? Ja. Och varför är det så då? Det känns så mycket lättsammare. Ja. Allt känns så mycket... Körställning liksom och... Ja, överblicken över vägen. Ja. På väg tillbaka nu till Östersund och sen slipper du mig. Ja. Tänkte jag säga. Ska jag ta med mig mina skämsstövlar här och gå härifrån. Så får du städa. Ja. Ja, det är bra det. Nej, det var roligt. Ja, det var kul. Vi får se vad det blir nästa gång då. Yes. Hej!